Många projekt handlar ju om att bygga snabbt och effektivt. Men här i Östersund har man valt en annan väg. Här har man låtit hantverket få en viktig roll. Bland annat så var det ett krav att det företag som sökte uppdraget skulle genomföra ett hantverksprov, vilket pågick i flera dagar. Det använde vi oss av erfarenhet från tidigare fasadprojekt. Det har visat sig att det har gett ett gott slutresultat. Och en av de som fick göra hantverksprovet var Jan Tanskanen. Så vi fick ju tilldelat en yta där vi skulle göra det provet. Jag heter Jan Tanskanen och är murare. Det första vi har gjort är att blästra bort eller fräst bort färgen. I detta fall just här är fräst. Nästa steg har vi börjat putsa. Och den ljusa brukar, det är en hydraulisk kalkbruk som är en grundning. Och på den har vi putsat en lufthärdande kalkbruk. Den sista är i färgen. En pasta som man blandar i med vatten. Då blir det kalkmjölk. Sen har man det i pigment också. Så. Och när murarna var klara fick en jurygrupp bedöma hantverksproven. Det är anonyma prover och det var de som skulle utvärdera som ville ha det så att vi hade numrerat upp dem. De visste inte vilka som hade lämnat anbud i förväg. SSBs vinst i det här att göra hantverksproven hänger i samband med att vi ska upptäcka problem som skulle kunna leda till att vi får ändrings- och tilläggsarbeten i entreprenaden. Men genom att vi har testat fasaden och entreprenörerna som vill räkna på jobben har fått chansen att känna på hur det är den här fasaden att jobba med. Så tror vi att vi redan där kan minimera vissa ändrings- och tilläggsarbeten i en sån här stor entreprenad. Det är som sagt inte vilket projekt som helst. För att ta reda på husets ursprungliga puts och färg skickades analysprovet till Danmark. Och svaret man fick var att fasaden en gång i tiden putsades med kalkbruk. Ja, ursprungligen har ju den här fastigheten, vilket var vanligt ända in på 1950-talet, varit ett rent kalkbruk som har väldigt positiva egenskaper långsiktigt. Men som är besvärligare att jobba med, inte minst när det är de kalla årstiderna. Därför gick man på 1950-talet över till en så kallad KC, som kalkcementputs och en kalkcementfärg. Den har egenskapen att den är lätt att lägga på, men blir ofta väldigt, väldigt hård på underlaget så den till och med kan skada det bakomliggande murverket. Och i det här fallet fanns det en KC-puts, men genom noggranna analyser så kunde vi konstatera att den var så pass svag så att den kunde bära ett nytt underlag för kallputs. Så vad vi har gjort här är ju att vi har sparat stora delar av KC-bruket. Vi behöver inte bila bort allting. Vi behöver inte lägga på några tjocka skikt av kalkputs. Så vi använder väldigt, väldigt lite kalkbruk. Men till priset av att det ställs väldigt stora krav på entreprenören att de kan lägga på de här tunna skikten på ett hantverksmässigt skickligt sätt. Men vad tycker du egentligen entreprenaden om att göra sådana här hantverksprov? Janne var ju här uppe en vecka och gjorde alla de här momenten. Jag heter Anton Axelsson och är vd på Puts och Tegel. Det blir ju lite handpåläggning att man ska hitta tiden till att göra det. Janne var tvungen att åka ifrån det projektet han var och så vidare. Men vi tycker det är ett jättebra sätt för oss att få skapa oss en uppfattning om projektet, som jag sagt flera gånger. För att nu då vet vi mer hands-on vad det är vi faktiskt ska arbeta med. Det kan vara svårt att se rent okulärt om man bara åker ut och tittar. Nu kan vi ju faktiskt prova alla metoderna och se för- och nackdelar i tidigt skede för att kunna projektera det på ett bra sätt och genomföra den stora entreprenaden sen på ett bra sätt.